av LA Sparks då hon i tonåren ansågs vara ett underbarn. Snacket gick i Sverige och Mogadishu långt innan Somalia bandy hade börjat åka skridskor. Första Somalien i världens bästa liga och den tredje svenskan som fått chansen att skina. Lagkamrat med Candice, skaplig merit och få snacka lite trash talk med Diana Taurasi. Uppväxt i dalen och hennes bollhantering är helt sjuk på basketplanen. Hon bryter anklar, snurrar upp det på läktaren. Och om du inte tror mig är det faktiskt fritt fram och testa. Enskede stolthet är det minsta man kan säga. Hon är lite som Craig Mack när hon droppar lite flavor. För dina ögon, inte dina öron. Hennes crossover pull-ups, nästan ingen som kan ta dem. Mästare i både Sverige och Polen.